Hej allihopa! Idag är det tisdag den 21 januari. Klockan är nu 9:15 och det är morgon. Vi har alltså gått in 21 dagar på det nya året. Det låter väl ganska fantastiskt att vi har kommit in i mitten på januari, eller i slutet nästan. Och vad händer den här veckan då? Jo, det var ju börja igår med att jag var in en sväng till Örebro. Den här veckan börjar också hindersmässan. Det brukar vara varje år i slutet av januari. Så. Jag ska gå iväg till mitt arbete snart. Jag börjar 10:00. Men jag tänkte jag ska göra en liten sån här morgonlive först, tänkte jag. Gjorde såna här almanackor. Så vi har en själva och sen så gav vi bort 2 stycken. Jag kan bara säga att det är önskefoto jag har beställt härifrån. Önskefoto är ett väldigt bra och enkelt. Man kan till exempel beställa fotomuggar. Att man tar något foto och lägger det på en mugg. Så kan du få en fotomugg till kaffet eller saften eller teet eller vad som helst. Skaffa sig sin egen mugg med kanske sitt fina djur, en katt eller hund på, eller farmor eller morfar, eller ja, vad man vill. Fotoböcker. Och ja, det finns massa saker, tavlor, alla dess former. Väldigt enkelt att göra, det går jättefort, och almanackor är väldigt enkelt. Det är bara att sätta in de kort man vill ha för varje månad. Det här är då från Stranden, ifrån Rådos. Som jag satt in. Och det är februari 2020 står det där. Den månad jag fyller år i. Så är jag med på bild där. Och min födelsedagsfest som jag hade. Nätt i maj månad har jag satt vatten. Och stranden. Man kan bada. En liten solnedgång från Rådos. Jättefin. Tänkte sen lite, så har vi satt lite rött motiv här runt. För att det är julmånaden. Och då kan det ju passa liksom att sätta rött då. Sådär. Så här var själva solnedgången i Rådos. Och så här har vi satt blått runt. Den här palmen i augusti. I november. Då har vi mig och Daniel här. Så. Så får man välja en framsida och då valde vi den här med i poolen, poolområdet i Rådos, utanför hotellet där. Så ser det ut. Januari, först nu då. Upp till 30% på allt. Och det här ska alltså då gälla 30 april 2020. Fotoböcker. Man kan göra lite olika. Och almanackor. Omge dig med vackra personliga bilder. Så har du lite tavlor. Ganska kul att samla dessa bilder och bara liksom ha som minnen. Vi gjorde en förra året också. Men nu ska jag snart gå iväg så att jag får till att avsluta här. Men ni får alla ha en bra dag. Och glöm inte att tumma upp videon om ni tyckte den var bra. Eller så kommentera. Eller prenumerera så missar ni ingenting. Tack och hej. Hej då.